Hej, det är jag. Finns det chans att du vill mötas och prata om det som var, om vad som hände länge sen? De säger tiden läker såren, men än känner jag. Hej, vill du lyssna? Jag är ännu i tanken hur det var att vara vi när vi var unga, du och jag. Jag har glömt hur det kändes innan allt gick fel. Det är som skillnad nu och då. Varför blev det så? Är du kvar i gamla?